Kan någon hjälpa mig att packa upp de här? Nej, jag är lite upptagen. Ja, men jag tänkte... Jag tittar inte på mig. Och så all den här potatisen. Det står hur mycket nyskörda som helst ute på lagret. Det är sjukt, Stiga. Du lovade att vi skulle få förstärkning. Jo, hörni, jag lovade ju att jag skulle skaffa förstärkning. Här är den. Säg hej till vår nya praktikant, Jerry. Vad glor ni på? Har ni aldrig sett en praktikant förut?